Hörrni, solen håller på att gå upp här i Bloxburg och här står jag utanför huset och hoppar lite hopprep. Och idag så tänkte jag att vi skulle fixa en bakgård till huset. Så hörrni, jag tycker att vi hoppar in i byggläget. Så där hörrni, nu är vi inne i byggläget och jag tänkte att vi skulle ha en bakgård här. Så det vi behöver först är ju staket. Så vi kör väl typ här då, precis innan trädet kommer. Men det här kan inte vara ett sånt, så vi kör vitt. Perfekt. Och sen så måste vi ha lite vid golv runt poolen, tänker jag. Så där kör vi, tror jag. Hörrni, jag tänker att vi gör så här istället. Runda av den, tänker jag lite. Så. Okej, det där blir jättebra. Vi får se helt. Jag tror det här räcker. Men nu ska vi bara sätta ut lite grejer i poolen som vi kan ha. Och sen så måste vi ha en stege såklart. Vi har så där helt just nu. Oh, ja! Vi ska göra så här. Vi har ett litet fråd här, tänker jag. Så där hörrni, och så tänker jag att vi har typ såhär trädgårdsgrejer här, typ en gräsklippare och sådana grejer. Så till exempel, vi kan ha, vi gör så nog så här. Vi tar en förvaringshylla, vill ha en sån, där, och så för vi om den till den där för den tänker jag istället. Och trädgård, så lägger vi det lite så här. Har vi lite frön här som vi kan ta. Och sen den vill jag ha. Så kan man sätta den här typ. Och sen så vill vi ha en vattenslang. Vad har man mer i sånt här förråd? Cyklar kanske. Och en sån här kan vi ha här inne också. Ja, det är väl det vi kan sätta in där. Och nu ska vi sätta det lite växtlighet. Så vi sätter ut lite så. För jag tycker om väldigt mycket växter. Det blir en mysig känsla i det hela. Vi kan sätta ut en studsmatta också. Det kan vi göra här. Vi kanske borde lägga till lite mer växt. Växter här, alltså buskar och sånt på den här sidan också. För det ser lite tomt här liksom vid ruskanen och så. Så vi lägger till lite växter och buskar här också. Så där hörni, då har vi fixat lite buskar här. Jag tänker att vi har ju faktiskt sån här. Här, där. Så jag tänker att vi sätter ut lite jordgubbar här bara. Så har vi det som en liten plantor så här liksom bara. Och hörni, jag tror inte vi vill ha så här. Att det är en pool eller på golv så här runt om poolen. Ni får jättegärna skriva ner i kommentarerna om ni tycker att vi ska sätta kvar tillbaka det. Men jag tänker att vi har någonting sånt här istället. Och så kommer vi sätta ut så här gräs. Vad heter det? Ränder på gräset. Ni får se vad jag menar. Så där liksom hörni. Jag tror det ser lite bättre ut där. Men då går vi alltså ut i byggläget. Och så där, då var vi klara hörni. Men jag la till väldigt mycket saker off cam. För att jag tänker, det är bara så här lite små fixeri som jag bara la till liksom. Men jag tycker att det blev väldigt, väldigt bra. Så här kan man alltså studsa i studsmattan. Åh, så fint! Och vi har också en dörr här. För att jag satt dit den istället för att det skulle bara vara öppet här. Det såg lite konstigt ut, men öppen här bara så. Hörrni, jag tror låset är åt fel håll. Men hörrni, vi kan ju gå in och kolla här i alla fall. Så här la jag till lite mer grejer. Väldigt mycket grejer faktiskt. Jag la till lite mer så här, vad heter det? Bakgård, baksida, trädgårdsgrejer, så heter det. Så jag la till, jag vet inte riktigt varför jag la till den här. Jag tror det var här bara typ ruiner och sånt. Men jag la till, jag satt lite grejer här på den här sidan. Och jag tror det var det jag fixade bara. Och sen la jag till lite mer grejer här. Ja, vi kan ju hoppa ner i poolen här också. Så kolla vad fint. Ah, så skönt med en pool. Hörrni. Nu behöver man inte duscha en vanlig badkar längre liksom. Så då kan man bara hoppa i poolen och ha det gött liksom. Men här kan vi sitta och äta. Och sen kan man grilla här så. Och vi kan också använda den här rutschkanan. Vi äntligen har vi en rutschkana. Jag har faktiskt haft den där i inventoret hela tiden. Men jag har bara inte använt den. Och så har vi en sån här. Vad heter det? Hoppbräda. Jag vet inte vad det heter. Om ni tycker att jag borde lägga till någonting så kan ni gärna skriva det. Jag tycker alltså i alla fall att det blev fint så här. Om ni gillar den här videon och vill se mer av Bloxburg här på kanalen, så får ni gärna tumma upp den och prenumerera och lämna en liten fin kommentar ner, så skulle jag bli jätteglad. Så ses vi nästa gång. Ha det bra. Hej då! Woo!